Ny match mot Kalmar efter 3-3 mot AIK. Vi möter återigen ett lag som är skickliga på fasta situationer. Magnus Edlund? Ja, det stämmer. Kalmar har ju tradition starka på fasta och det är de i år också. Sen beror det givetvis vilka som står på andra sidan i deras startelva. Jag menar, spelar David Elm till exempel så vet vi att det är en extremt duktig huvudspelare. Är han inte med, ja, då blir det på ett annat sätt. Men de är generellt starka på fasta. Eftersnacket senast handlade mycket om just fasta situationer. Vi gjorde två framåt och släppte tre bakåt. Vilket är väldigt ovanligt. Ja, det är det. Men det är inte bara eftersnacket. Det handlar mycket om fasta, utan det var för mycket snack innan från oss också. Det här var ju ingenting som vi blev överraskade av direkt. Utan vi hade ju förberett oss på det här scenariet. För AIK är en av de bästa i allsvenskan på fasta situationer. Och tyvärr blev matchbilden sån att vi drog på oss enormt många fasta mot oss. Och det var inte bra. Och det var väl den centrala delen som vi har pratat om, att man kan inte dra på sig så många fasta situationer mot ett sånt starkt lag. För då till slut så blir det tufft att försvara sig. Jag vet att ni gör ett gediget och noga arbete inför varje match när det gäller just fasta situationer. Hur ser det ut, Magnus? Ja, först och främst så ska vi börja med att titta på den matchen som har varit. Det analysarbetet startar med AIK-matchen kan man säga, om vi pratar inför Kalmar nu. Då tittar vi på de situationer som var då. Och det vet vi ju då att vi släppte två hörner och en skottfrispark. Och så tittar vi lite grann, eller jag tittar på varför det hände och hur vi agerade. Och sen blir det någon form av sammanfattning kring det då och en åtgärd som vi försöker korrigera till nästa match. Förutom det ni ser med egna ögon på träningar och matcher, vilka hjälpmedel har ni egentligen? Ja, du kan få hänga med och titta här. Som jag sa då, först och främst, nu har ju analysen mot AIK redan varit. Den har vi gått igenom och då tittar vi på de situationerna. Men när jag sen börjar förbereda inför nästa match så använder vi Y-Scout som är ett väldigt bra verktyg. Som vi har all data, all matchsekvenser från i princip hela världen. Och givetvis också den svenskan. Jag har som regel att titta minst tre matcher tillbaka på Kalmars fasta situationer. För man vill gärna se någon form av trend eller någon form av tydlighet innan man gör den här slutliga sammanfattningen då. Så att det är en hel del faktainsamling i början. Här ser vi då? Ja, här ser vi till exempel en av Kalmars hörner mot Elfsborg då. Och då kikar jag igenom x antal hörner till exempel. Och det kan vara så att jag kommer fram till att det är 15-16 hörner som är intressanta. Inte bara för den här matchen utan även deras match mot J Södra och även Norrköping då. Så de har jag ju då. De tankar jag ner och gör en film av. Som sen ser ut så här. Och då blir det filmen, de hör ni jag tycker är intressanta. Titta på våran uppställning, hur vi ställer upp. Och sen kör jag den helt enkelt. Och då stannar jag där, tittar lite grann. Kör igenom den gång på gång tills jag får hitta någon form av känsla för vad det här kan bli. Och sen börjar jag titta på arbetsuppgifterna hos oss då. Så här ska vi försvara oss mot den hörnan till exempel. Hur långt i förväg börjar ni att ta det här med spelaren innan match, Magnus? Det är lite olika, men inte för tidigt. Oftast kanske max 2 dagar innan match. Om vi tittar på starten totalt sett, 7 poäng på 3 matcher, det är mer än godkänt. Ja, verkligen. Vi är klart nöjda med det och jag tror att den poängen vi tar här nu i måndags, den har vi gott av sen i framtiden.